Hej och välkommen, Åsil Håheim på Nature in the Middle här. Idag ska vi göra en meditation tillsammans. Och vi ska göra en meditation för från Kundalini yoga traditionen. Och det här är en meditation för framgång, för överflöd och flöde. Så här, verkligen en härlig meditation. Och vi ska använda mantrat Har, Hari, Hari. Här står ju för den skapande kraften. Jag tänker skapande kraften är mycket i vårt andra chakra. Från vårt kreativitetschakra och sexualchakra kommer den skapande kraften. Så vi hämtar kraften här. I meditationen så sitter vi i lätt meditationsställning. Och det går bra att sitta på en stol eller på en kudde. Om man sitter i en rak och värdig hållning. Händerna knyter vi, så har vi pekfingrarna uppåt. Och så tar vi albågarna in i midjan på kroppen. Och så gör vi cirklar här. Och då går vänster handen, den går med solen. Och den andra är motsatt riktning. Så här har vi rörelsen. I meditationen så blundar vi. Och fokus i tredje ögat. Och mantrat. Som är då den här skapande kraften. Man pratar om att har, det är som fröet. Hari, har, hari, hari. Att har, fröet, har, hari. Blir då flödet. Och hari, det blir då fullbordan. Liksom. Så att man tänker sig det här från fröet som växer. Och upp till den här blomman där det liksom blir förbordat, fullbordat. Så. Och det har kommit en härlig melodi till mig som vi ska sjunga. Jag tänker att jag ska sjunga melodin först. Så att när vi väl mediterar så har du fått in melodien. Och melodien den går så här. Har, hari, hari, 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 har, hari, hari. Så där går melodien. Och vi ska göra meditationen sen i 11 minuter. Så det är ofta som med kundalini yoga meditation att man gör dem länge. Så. Men innan vi mediterar så ska vi ju då tona in oss. Så sätt dig nu i en vaken, värdig ställning. Så är du välkommen att gnugga dina händer. Blunda. Känns att de händerna blir ordentligt varma. Och så sätter du händerna föran hjärtat. Och så ska vi tona in oss med Om Namo Gurudev Namo. Där vi hälsar den oändliga visdomen, kärleken, ljuset, välkommen. Det som finns inom oss men som också finns utan oss, utanför oss. Så att vi tonar in oss på det. Så vi andas in tillsammans. Vi andas ut tillsammans. Och vi andas in för att börja. Om Namo Gurudev Namo. Gör ett rotlås, knip runt anus och urinrören. Knip och håll. Knip och håll. Knip och håll. Knip lite till och lite till. Slappna av. Andas ut. Och med andan ute så gör du ett nytt rotlås. Knip på nytt. Slappna av. Andas in.
ut. Underbart. Då är vi redo för här, här i, här i, som skapar överflod i våra liv. Så sätt dig i positionen, blunda. Så är du välkommen att börja snurra dina händer. Här, här i, här i, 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 här,
Hare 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 Hare
Andas djupt in. Gör ett rotlås. Knip och håll runt anus. Slappna av. Andas ut. Lägg dina händer över hjärtat. Andas djupt in. Så är du välkommen att vara med din dröm eller dina drömmar. Se framför dig att du genomför eller upplever din dröm. Då känner du hela kroppen. Upplev hur du påverkas av den här meditationen. Hur du påverkas av det här mantrat. Här, här, här. Så är du välkommen att öppna ögonen. Kan vi tona ut oss? Så vi gnuggar våra händer. Sätter vi händerna föran hjärtat. Blunda. Vi ska tona ut med satnam. Mitt sanna varande är min sanna identitet. Vi andas in tillsammans. Vi andas ut tillsammans. Vi andas in för att börja. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Så stort tack att du ville vara med mig och göra den här meditationen för framgång och för överflöd och för att förverkliga dina drömmar. Jag önskar dig det bästa till dig. Ta hand om dig med mycket kärlek och omsorg och låt dina drömmar få vingar och bli verklighet. Jag älskar dig allt gott tills vi ses igen. Hej då!